och hjärtligt välkomna till Viktor Ribe Odenplan. Nu ska vi tillsammans ha tre riktigt roliga år. Jag är ordförande för kåren här på skolan och nu ska vi berätta vad vi gör och hur vi arbetar. Elevkåren är utbyggd av elever för elever och vi har som mål att göra skoltiden till den bästa för alla er. Elevkåren vill inte bara se till att ni ska ha roligt utan den vill också hjälpa er att kunna påverka er omgivning, vilket vi kommer berätta mer om snart. Det här året kommer bli episkt. Vi har massor av idéer och vi är supertaggade. Och ert kostnadsfria medlemskap gör att vi kan göra fler roliga saker. Det är ni som har makten att förverkliga de här idéerna och även se till att vi kommer med nya så att vi fortsätter utvecklas. Men vad är ett utskott och vad gör de? I Viros elevkår finns det 6 utskott. Vilka är de? Vi har miljö, sociala, påverkan, tradition, finansiella och kommunikation. Precis, och det är de här utskotten som utför och planerar all verksamhet på skolan. Det är föreläsningar, event som till exempel... Ja, vi fixar karnevalen, halloweenfirande och så hade vi en föreläsning om privatekonomi. Gör de något mer? Absolut, de fixar skolkläder, medlemskort och vegetariska dagen, bara för att nämna några. Men vilket utskott gör egentligen vad? Vi i miljöutskottet jobbar med att Vega Odenplan fortsätter utvecklas inom hållbarhet. Vi vill minska skolans och elevkårens ekologiska fotavtryck, till exempel genom att se till att allt skräp på karnevalen återvinns och att uppmärksamma händelser och event som har en koppling till miljön. Det var också vi som fixade den vegetariska onsdagen. Om du brinner för miljöfrågor, vill upplysa andra om hur viktiga de är och göra skolan mer miljövänlig, sök då till miljöutskottet. Sociala utskottet, ja. Vi vill främja sammanhållningen här på skolan. Så därför ser vi till att ha massor med roliga aktiviteter och såklart insparken. Vi håller även i klasspokalen, vilket ni kommer älska. Men det får ni veta mer om en annan gång. Sök till sociala om du brinner för att göra tiden på skolan så festlig och rolig som möjligt. Men också om du är en idérik doer. Tradition! Vi vill föra samman alla traditioner och högtider från hela världen. När det är dags så pyntar vi skolan, vi bjuder på godis, vi håller i tävlingar, vi har skattjakter. Vi ser helt enkelt till att hålla det riktigt mysigt. Vi vill att alla ska ha kul, så om du vill vara med och skapa gemenskapen och stämningen som traditioner för med sig, om du har massor av idéer, om du tycker om glädje och du älskar att fira saker, då ska du söka till traditionsutskottet. Är du en riktig business person eller en allmän social och ekonomisk person, då bör du söka till det finansiella utskottet. Det vi arbetar med i finansiella utskottet är att fixa sponsring eller samarbeten mellan elevkåren och olika företag och därmed öka elevkårens omsättning. Utöver det så arbetar vi även med skolkläder, studentmässor, medlemskort och rabatter. Så sök det finansiella! Jag gillar maten kokar i matsalen. Check! Jag gillar swish i kafeteria. Check! Vi är påverkan. Lyssna på dina tankar och åsikter om skolmiljön, elevkåren och lärarmiljön. Och vi försöker senare förändra vår skola så den är bra till det bättre. Och om du brinner för demokrati och om du brinner för förändring, då ska du söka till påverkansutskottet. Sist men absolut inte minst, kommunikationen i elevkåren. Vi är elevkårens PR-team och sköter hanteringen för all grafisk design, film, dokumentering, hantering av vår app och hemsida och även vårt senaste tillägg VG News, vår egna nyhetskanal. Du behöver inte vara ett proffs för att vara med i mitt utskott utan vi lär dig allting vi kan och vet under våra workshops som vi har. Så sök till kommunikation om du har känsla för hur du når ut till folk, om du tycker om grafisk design, om du vill arbeta med appen eller VG News eller om du helt enkelt bara vill lära dig massor under årets gång. Sök till kommunikation. Som sagt så har vi massor av idéer på vad vi vill göra och hur vi ska göra dem. Men vi kan ju inte göra det ensamma. Så stay tuned för mer info om ansökan. Precis, så har ni några frågor eller tankar kring elevkåren så tveka inte att ta i oss i korridoren eller mejla oss. För vi finns för er medlemmar. Nu kör vi!